Det repiga istället. Perfekt. Och ful. Det här håller jag. Ja. Nu kör vi då. Ja. Go. Okej. Kom. Mystik. Ja. Låt oss gå. Go. Spelsnär. Gå. Det var inte så bra. Jo. Ett. Okej. Av en germ. Av en germ. Ja. Smygreklam. Snurrar den lite. Ja. Ja, det är bra. Vill du ha den? Okej. Go. That's what's good. Sås. Svarta. Det var en snygg ritual. Tack, tack. En storm. Två storm. Mm. Fem svarta. Thank you.
Ett skott kvar? Ja, 500 kvar. Nej, det är svårt instans. Instans. Sen bägger du rycket och ska leta ad nasium nu. Kan ni se vad ad nasium på handen? Nej, den får solva. Nu vill du spela? Ja. Då vill jag prova den. Ja. Go. Fem minuter. Jag ska fyra lite till då. Ja, det tror jag säkert. Pond. Ja. Har du på som flames? Runt nu. Jag blandar bort. Okej. Jag blandar bort. Det är lugnt. Tack så mycket.